sista vi tar med oss innan nu. Kom igen nu Fredrik! Kom igen nu! Häng ner de här jävlarna nu. Tar tid. Bom på bägge! Bom på båda! Bom på Svensson! Bom på Svensson! Träff på Lindström! Träff. Träff. Träff Lindström, två Lindström. Tre Lindström. Fyra Lindström! Kom igen! Nu har två extra sått. Kom igen nu Lindström. Kom igen nu. Kom igen nu Fidde. Ja! Han satte den! Han satte den! Och Norge bombar! Och Norge bombar! Norge bombar! Väntar! Lindström kommer gå ut med en klarlig bom igen! Och Norge bombar två! Norge bombar! Det blir runda för Norge! Gör en därlig twist nu över målen då. Kom igen. Ja! Där går det klart. Mycket bra. Så ja. Det är alltså så här att Sverige alltså är olympiska mästare i skidskyttestafett för herrar. Det är Peppe Femling, Jesper Nelin, Sebastian Samuelsson och Fredrik Lindström som står för en helt galen insats.